I januari fick 57-årige David Bennett från Baltimore i USA ett grishjärta implanterat. Och det här var en historisk händelse. På bilden så ser ni en box snart också som är en svensk uppfinning och som kan nu bli revolutionerande när det kommer till organtransplantationer. Organ är nämligen extremt, där kommer den boxen som jag talade om. Organ är nämligen extremt känsliga för tid och ett hjärta åldras 10 år på en timme. Men den här tekniken kommer att göra att hjärtat håller sig betydligt yngre och kommer att vara mycket mer användbart och kan transporteras över hela världen. Det här är också en oerhört viktig händelse därför att det är alltid ont om organ och den här mannen som opererades lever fortfarande, vilket också är, vad jag förstår, rekord. Det vet ju du, Andreas Wallinder, som är medicinskt ansvarig för företaget som har tagit fram den här mirakelboxen. Ja. Om vi bara börjar med den här uppmärksammade operationen. Mm. Ja. Grishjärta, man tänker, hur kan det fungera i människa? Ja, alltså anatomi och fysiologi är väldigt likt mellan gris och människa, utan det som skiljer på det genetiska planet. Och det här utmaningen har varit, även om tanken med att använda grishjärtan till människa eller andra arters hjärta har funnits länge, så det är först nu som teknologin för att modifiera gener och även avstötningsmediciner har kommit ikapp tankarna. Mm. Och mannen befinner sig fortfarande på sjukhus och övervakas. Men hur länge har han levt med det här grisen? Ja, nu är det ju drygt 7 veckor. Som och det är rekord, va? Det är absolut ett rekord. Ja. Det finns en handfull fall där man använt djurhjärtan för att transplantera in till människa. Men ingen har levt bortom någon eller några veckor tidigare. Du är också kirurg och har gjort hjärttransplantationer. Den här mirakelboxen, jag blev helt fascinerad när jag hörde att ett hjärta kan åldras 10 år på en timme. Ja. Och tidigare har man lagt det i is, va, när man har transporterat. Sedan de första transplantationerna då på 60-talet så har man lagt hjärtat i en påse med vätska på is. I en vanlig kyllåda egentligen under transporten. Och donatorn och mottagaren finns ju på olika sjukhus ofta, kanske olika städer och kanske till och med olika länder. Och tiden som ett organ kan vara utanför kroppen begränsar ju då vilka organ som kan användas och hur många också. Du ska få öppna den där mirakelboxen. Den är speciell för hjärta just. Just den här maskinen är för hjärta. Mm. Det finns teknologi också för njure, lever och lungor. Ska du öppna på locket i den här mirakelboxen så får vi se som finns där inne. Och då är det så här att det är en isolerad låda som håller en konstant temperatur. 8 grader är den inställd på den här och det är det som man använder. Man har en display på framsidan och här kan man ställa in vilket tryck som man vill att hjärtat ska blödas igenom med eller vätskan ska pumpas igenom. Man gör liksom en konstgjord genomföring av vätskan. Så här är det ett vilande hjärta, det är kallt och den här pumpen pumpar då igenom en lösning som är specialgjord för just det här ändamålet. För att hjärtat ska må så bra som möjligt. Så kunna leva längre utanför kroppen kan man säga. Hur snabbt åldras hjärtat när det finns i den här mirakelboxen? Ja, det är kanske lite svårt att översätta direkt i tid. Men normalt sett säger man att 4 timmar är begränsningen som att hjärtat kan vara utanför kroppen i samband med en transplantation. Okay. Andra organ lite längre. Men här med den här teknologin har man i djurmodeller visat att upp till 24 timmar kan hjärtat vara utanför kroppen. Och i kliniska studier som pågår runt om i världen så håller man nu på och sträcker på vad som är möjligt. Och det längsta fallen som har gjorts än så länge är i Australien, där det är utmaningen med geografin. Har man redan nu gått över 8 timmars transporttid med goda resultat. Och under där så ska det här precis, nu normalt sett så här kommer det se ut när ett hjärta kommer till operationssalen där transplantationen ska ske. Normalt sett finns det här då sterila dukar som man plockar upp. Det här är en steril miljö förstås. Vi plockar bort den här och så kan man se hur det ser ut. Och som jag sa här är det förutbestämda trycket, vilken temperatur man har satt och också vilket flöde som går igenom hjärtat. Den här lösningen som pumpas genom hjärtat har kontinuerligt så syret sätts den för att hjärtat ska få de allra bästa metabola förhållandena som det går. Om man lyfter på sakerna här så kan man se att hjärtat kommer ligga förvarat i den här lösningen som också pumpas igenom. Och här kanske vi ska varna, eller inte varna, för det är inget riktigt hjärta, ska vi säga. Nej, precis. Utan här är det då ett motsvarande av ett hjärta som är
3D-printat kan man säga. Mm. Så det är alltså en modell av ett hjärta. Men det du håller i nu är... Det här är alltså de slangarna som är kopplade till normalt sett till stora kroppspulsådern. Mm. Och då kommer det trycksättas hjärtat och cirkuleras genom hjärtats egna kärl, kranskärlen. Och på det här sättet då, vid en låg temperatur, med låg metabolism och syresättning av hjärtat, så håller sig hjärtmuskeln viabel eller levande under väldigt lång tid. Vad innebär det här, eftersom det alltid är ont om organ? Det är människor som dör därför att de väntar och det kommer aldrig något nytt hjärta till exempel. Ja, precis. Man vet att de transplantationerna som görs idag, kanske 6 000 ungefär om året i världen, det kanske motsvarar ungefär 10% av det egentliga behovet. Oj. Mm. Och samtidigt vet vi att vi använder kanske 20-30% av alla tillgängliga donerade hjärtan. Så dels kan det här då öka antalet tillgängliga hjärtan för transplantation. Men dessutom, när man transplanterar, så kan det förbättra resultaten. Mm. För att hjärtat som man får kommer fungera på ett bättre sätt. Mm. Mm. Det här är för hjärta, men det finns motsvarande mirakelboxar för andra organ. Det gör det. Och för transportlösningar som den här så finns det för njurer. Och nyckeln är också att man har en syresatt lösning som man pumpar genom njuren under tiden. För lungor och för lever finns det också maskiner. De bygger lite mer på att man transporterar organet på ett konventionellt sätt, kanske på is. Och sen innan man transplanterar dem så kopplar man upp den till en maskin och syresätter. Är det för att utvärdera vad det är för kvalitet på organet? Mycket, mycket riktigt, så kan man göra. Man kan använda det som en utvärderingsmetod. Men man kan också använda det för att innan man transplanterar organet så laddar man upp organet, kan man säga, med energi och återställer den här balansen i organet som ofta rubbas i samband med transporten. Du sa att det utförs 6 000 hjärttransplantationer om året. Ja, ja, och det är bara en tiondel av behovet egentligen. Precis, man uppskattar att det är ungefär. Och är det så då att en del av de här hjärtarna tidigare blev oanvändbara därför att de var utanför kroppen för länge? Ja, eller kanske snarare att man aldrig ens tog ut dem från donatorn för man visste att avståndet är för långt. Det här är inte möjligt att göra det på ett logistiskt bra sätt utan att organet har skada. Australien har ju enorma avstånd. Mm. Det är därför man har också tittat på försöken just där. Precis. Det pågår studier i Europa och då är det mer normala transporttider, så att säga, kanske under 4-5 timmar. Men i Australien finns de geografiska utmaningarna verkligen. Mm. Och man ska också öppna upp för att åka till Nya Zeeland nu för första gången kanske med öppet hjärta. Ser man här. Vad kommer det här innebära, skulle du säga, 10% är det nu som bara har möjlighet att få ett hjärta? Mm. Vad skulle det innebära när det här börjar sättas i större produktion? Jag skulle dels hoppas att det ska innebära att de som får ett hjärta idag kommer att få ett bättre hjärta. Ett hjärta som fungerar bättre och därmed ett bättre resultat. Men sedan också när man öppnar upp geografin att man skulle kunna öka det här. Och i viss geografi att det finns potential att kanske öka upp till 50% eller mer. Mm. Och när kommer den användas i större? Nu är det kliniska studier som pågår det här året ut i Europa. Och sen efter det så ska det bli en möjlighet för kliniken att använda det här i det vardagliga arbetet. Vi började med att titta på det här unika försöket med grishjärtat. Mm. Hur nära är man att det här kommer bli i lite mer större skala? Jag tror att eftersom det här har blivit, får man ändå säga, ett framgångsrikt första fall, så gissar jag att man kommer bygga på med ytterligare några sådana här speciella compassionate use eller speciella användningar för att sedan göra en mindre klinisk studie. Därefter, om allt går bra, så tror jag att det kan få relativt snabbt upptag. Inte bara för hjärtan, utan faktiskt andra för även andra organ. Och varför just gris? Man tänker ibland att apan och människan är närmare varandra. Ja. Grisen är ju genetiskt lik och också det är på så sätt lättare att i större skala förfina eller ändra på arvsmassan i en grismodell. Dessutom så apor, eller i alla fall babianer, är ofta ganska så små. Och en del grisen i hjärtat är mer i människas storlek. I människas storlek, ja, precis. Mm. Och på sikt, om det här blir en storskalig grej, så kan man då lättare få fram fler organ i grismodellen. Och samtidigt är det viktigt att påpeka att man måste också ge sitt tillstånd. Absolut. Att man vill donera. Absolut. Göra en organ. Absolut. Det är förstås ju en väldigt stor skillnad. Ja. Och Sverige har en väldigt hög donationsvilja, men vi kan omsätta det kanske ännu mer donation för människor. Du, tack så mycket för att du kom hit och får ta din mirakelbox och gå. Och hoppas att det kommer rädda många liv. Tack.